Under årets säsong, som startar den 19 juni, är det flera folkkära gäster som kommer uppträda på stora scenen. Bland annat Charlotte Pirelli, Linnea Henriksson, Jan Lundvik, Panetos och Måns Zelmerlöw kommer synas till under sommarens gång. På senare tid är det flera stora tv-event som drabbats av störningar från klimataktivister som tagit sig upp på scenen. Bland annat under Melodifestivalens fjärde deltävling i Malmö när scenen stormades av, Återställ vårmarker, mitt under Lorens nummer. Något hon själv kommenterade efter händelsen, jag fick jättefint stöd från publiken. Jag har varit med om värre, men jag var orolig för att det skulle förstöra upplevelsen för de som tittade och min publik, sa hon då till Aftonbladet. Även under Let's dance uppstod det dramatik när aktivister från samma grupp, med ett gult pulver och en stor banderoll, gick upp på scenen under Charlotte Kalla och Tobias Karlssons dansnummer. Något tidigare medverkande Rickard Sjöberg uttalade sig om efter programmet. När man sprider ut pulver på ett dansgolv och Tobias Karlsson och Charlotte Kalla, som är höggravid, dansar, då utsätter man dem för en fara. De kan halka och trilla och göra sig illa. Jag kan tycka att de är ett väldigt dåligt sätt att göra sin röst hörd på, det känns oerhört ogenomtänkt, säger han till Aftonbladet. Inför säsongen av Lotta på Liseberg förklarar nu TV4 hur de tänker efter de incidenter som påverkat olika tv-program på senare tid. De förklarar att säkerheten är något de tycker är viktigt och att de jobbar med Liseberg för att se till att det ska fungera. Vi arbetar i nära samarbete med Liseberg och är väl bemannade med säkerhetspersonal inför sommarens livesändningar av Lotta på Liseberg. Givet läget just nu kan vi inte gå in mer i detalj över hur vårt säkerhetsarbete ser ut, men vi tror hoppas på en strålande sommar utan några större incidenter, skriver Jonathan Nordin, exekutiv producent på TV4, till Nöjeslivet.